Goddagens mina damer och herrar. I dagens video så ska vi gå igenom hur man köper aktier. Jag kommer i den här videon gå igenom hur man köper aktier. Jag vill visa dig hur det går till när man köper aktier. Om du inte vet vem jag är så heter jag Marcus Lindblad och det är jag som driver Spara Cash. Och på Spara Cash så får du lära dig om aktiefonder och mycket annat. Det första som du måste känna till ifall det är så att du vill börja köpa aktier och kanske inte har gjort det tidigare, det är att du måste ha ett konto på en bank. Och det går bra med vilken bank som helst, som din vanliga storbank. Men jag rekommenderar att du börjar med att göra det på en vanlig aktiemäklare. Jag rekommenderar Avanza och Nordnet som bra banker att börja handla aktier på. Därför att på de plattformarna så är det väldigt lätt. När du gör det hos din vanliga bank så kanske det är lite krångligt. Det kanske inte finns några fina grafer. Det kanske inte är någon enkel överblick. Det är lite krångligt helt enkelt. På Avanza och Nordnet så krävs det bara några få klick och sen så kan du köpa aktier. Väldigt enkelt. Om det är så att du inte har köpt aktier tidigare så rekommenderar jag dig att använda min inbjudningslänk till Avanza. Så kan du handla aktier helt kostnadsfritt tills att du har sparat ihop 50 000 kronor. Om du har öppnat ett konto hos en sån här aktiemäklare så du är redo så behöver du bara ett aktiekonto. Och när du väljer aktiekonto så finns det oftast 3 val. Det vanliga som nästan alltid brukar skapas är ett aktiefondkonto, sen finns det ett investeringssparkonto och sen finns det en kapitalförsäkring. Jag har ett utav varje. Och du kan skapa hur många som helst. Men beroende på vilket aktiekonto som du väljer så får du skatta på olika sätt. Jag har givetvis en video som jämför alla de här 3 kontona. Och du kan också se en sån guide på sparcash.se. Men det jag rekommenderar att du gör det är att du har ett investeringssparkonto ifall det är så att du vill köpa svenska aktier. Ett investeringssparkonto är enkelt, det är en låg skatt och du slipper deklarera de här affärerna till Skatteverket. Allting sköts automatiskt. Superskönt. När du har öppnat ett investeringssparkonto så är det bara pengarna kvar. Nu ska du sätta in pengar på ditt konto och jag rekommenderar att du sätter in kanske 100-200 kronor. Tillräckligt för att köpa den aktie som du är ute efter. Om det är så att du har funderat ut en aktie som du vill investera i, kolla vad den aktien kostar, sätt in den summan för en aktie och några kronor till. Okej, om du nu har ditt konto på plats och du har pengarna inne på kontot så ska vi hoppa in i skärmen och så ska jag visa dig hur man köper aktier. Så nu kan du se min skärm. Och det jag gör nu är att jag går in på en aktie. Så ifall du följer med de här stegen som jag gör så välj den aktien som du ska köpa och så går du in på den. Och så ska jag visa dig hur det ser ut. Nu går jag in på aktien Investor. Investor B, det är ett investmentbolag som jag äger lite aktier i. Och det är också för övrigt en ganska bra nybörjaraktie. Det första som vi möts av här, nu är börsen öppen. Stockholmsbörsen alltså. Stockholmsbörsen i Sverige är öppen mellan 9.00 och 17.30 och det är då som du kan handla aktier. Så om vi går igenom den här grafen så tänkte jag visa. Det första som du kan göra det är att du kan klicka på jämför. Förmodligen så kanske det redan syns. Men jag gillar att aktivera ett index. Och om det är så att du redan ser det så ser du här. Den gula streckade linjen är ett index. Det är alltså ett snitt över hur börsen går. Alltså hur alla företag på det här snittet går. Och sen jämförs det emot den aktien som du tittar på. Så tittar vi här på ett års sikt så ser vi att börsen då, index, har gått plus 15% medan Investor, alltså aktien som jag tittar på, har gått plus 27%. RSI som du ser här, det är en liten indikator på teknisk analys. Jag tar bort den. Det kan vi ta i en annan video. Så här har du alltså utvecklingen då för aktien, hur pass det har gått. Om vi tittar på höger sida så ser vi idag att den här aktien har handlats som högst på 198 kronor och 96 öre. Som lägst på 194 kronor och 70 öre. Just nu så ser vi att aktien handlas till 195 kronor och 26 öre. Den har gått ner 1,59% eller 1,60%. Ja, som du ser så svänger det. Och här visas kronor. 3 kronor och 20 öre har aktien gått ner. En köpknapp, en säljknapp. Nedanför ser vi orderdjupet. Orderdjupet fungerar som så här. På vänster sida så ser du köpare. På höger sida så ser du säljare. Tittar vi längst upp
så är det det närmsta priset som finns för vad aktien kostar just nu. Aktien kostar 195 kronor och 40 öre. Just nu så finns det köpare som är villiga att köpa 1600 aktier för 195 kronor och 38 öre. Och den närmsta säljaren, ja, det är någon som vill sälja 136 aktier för 195 kronor och 44 öre. Om jag nu skulle lägga en order, alltså jag trycker på köp på 195 kronor och 44 öre, så kommer mitt köp att gå igenom direkt. För det du gör när du handlar med aktier på börsen, det är att du lägger en köporder eller en säljorder. Så nu tänker jag visa genom att köpa lite aktier i Investor. Jag trycker på köpknappen. Det är ingen fara att trycka på köp, men nu ska jag visa hur det ser ut här. Då kommer du kanske till ett annat läge. Det första du får göra är att välja vilket konto du vill handla aktierna på. Jag väljer Spara Cash, kapitalförsäkring. Det första man får göra är att mata in belopp i kronor. Och låt säga att jag vill handla för 500 kronor. Då skriver jag in 500 kronor. Och då kanske du blir lite förvirrad här nu eftersom att det står 2 i antal och 195 kronor och 50 öre i kurs. Vad betyder det? Jo, det är nämligen så att Avanza har en funktion så du kan mata in hur mycket du vill köpa aktier för. I mitt fall 500 kronor som automatiskt räknas ner till 391 kronor. För 391 kronor är hur mycket jag har råd att köpa aktier för. Om vi tar 500 delat med 195, ja då får jag 2,5 aktier. Men eftersom du bara kan köpa hela aktier så har jag alltså bara råd med 2 aktier. Eftersom att Investor handlas på Stockholmsbörsen och jag har ett nystartserbjudande på Spara Cash kapitalförsäkringskontot så visas courtaget 0 kronor. Courtage är ju köpavgiften för när du köper och säljer aktier. Om jag skulle byta till mitt andra konto som heter långsiktig där jag inte har nystartserbjudandet så ser vi att courtaget uppgår till 1 krona. Det kostar alltså 1 krona att köpa de här 2 aktierna. Här ser du totala beloppet som jag skulle få betala är 392 kronor. Men jag byter till min andra Spara Cash-konto och då får jag betala 391 kronor. För skojs skull så kommer jag nu att byta pris på aktien. Jag väljer istället att lägga en köporder på 190 kronor trots att aktien handlas i 195. Jag är alltså villig att betala 190 kronor för 2 stycken aktier i Investor. Vad händer då? Jag trycker på granska innan köp. Då får vi se en sammanfattning. 2 stycken aktier vill jag lägga en köporder på för 190 kronor styck. Det kommer totalt att kosta mig 380 kronor om köpet går igenom. Bekräfta köp. Och nu ser vi att det står din order väntar på avslut. Vad betyder det? Jo, det betyder att den väntar ju på att en säljare ska komma in och sälja aktier för 190 kronor styck. Som vi ser så handlas aktien just nu i 195 kronor styck. Så det behövs alltså att den här aktien ska gå ner till 190 kronor styck för att min order ska gå igenom. Som vi ser här under mina ordrar så ligger den fortfarande liggandes och vilandes. A few moments later. Om det är så att du till exempel köper aktier på helgen, att du lägger en sån här köporder, så kanske börsen öppnar på måndagen och du får en pågående order, att den ligger vilande, att den inte har gått igenom. Eller så kanske det har gått, hela måndagen har gått och du har inte fått dina aktier och funderar varför. Då är det förmodligen för att du har lagt en för låg köporder. Så det jag brukar göra, det är att ifall jag vill verkligen in i en aktie, till exempel i den här nu, jag lägger en köporder på den typ lägsta säljkursen som ligger ute så att jag verkligen får mina aktier. Så det jag gör nu är att jag går in på köpflödet. Sen kan jag redigera den här ordern. Eller jag gör så att jag tar bort den här ordern. Ordern är borttagen. Så väljer jag kontot igen. Jag väljer en aktie för 195 och 70 säger vi. Nej, jag lägger mig på 66 kan vi testa nu. Nu faller priset. Ja, du ser. Det går fort här. $195,62 lägger jag en aktie för. Så, din order väntar på avslut.
Och där gick köpet igenom. Okej, så. Nu kan vi göra så här att vi kan trycka på inställningar. Vi kan trycka köp och sälj. Och sen ser vi här nu att jag har fått en liten köpplutt i grafen. Då ser vi här att jag har köpt en aktie i Investor för 195 kronor och 62 öre. Så som du kan se här nu så har jag 145 stycken aktier i Investor. Tidigare så hade jag ju 144. Och om det är så att du har köpt aktier nu så betyder det här då hur många aktier du har på ditt konto. Inköpsvärde, det betyder alltså hur mycket pengar du har lagt för att investera i den här aktien. Marknadsvärde som du ser här, det är alltså hur mycket det är värt just nu. Och eftersom att jag då har haft lite sådana aktier i Investor sedan tidigare så är de på marknaden just nu värda 28 527 kronor. Och det betyder då att jag ligger back sedan jag har börjat köpa aktier i dem totalt sett. Inköpskursen, det står ju då alltså för vilken snittkurs som jag har köpt aktier i företaget för. Och här så har jag ju då en inköpskurs på 214,51 kronor. Och kursen står ju då just nu i 196 kronor. Och det här betyder ju då att jag ligger totalt sett minus 8,28% just nu i Investor. Och så här kommer det vara ifall det är så att du köper aktier. Du kommer att ligga minus, du kommer att ligga plus. Om jag uppdaterar här nu så ser du att ja, nu gick det upp, eller det gick ner lite mer. Minus 8,5% ligger jag just nu. Och det är så det funkar på börsen, att det går upp och det går ner. Som du ser här så köpte jag då den här aktien klockan 14.10 och nu är klockan 16.40. Och jag har ju tjänat på den aktien som jag köpte för 195 kronor och 62 öre. Och just nu handlas den till 196 kronor och 24 öre. Så har jag gjort en liten vinst på den lilla aktien. Så jag skulle kunna sälja med en vinst, men ja, det är inte så värt. Och man ska ju ge fan i säljknappen, va? Nej, men så det är så det funkar helt enkelt. Och det du bör göra nu ifall det är så att du har köpt några aktier, det är att du lutar dig tillbaks och väntar och har tålamod. För det är nyckeln till att tjäna pengar på aktier. Det är att ha tålamod, köpa aktier som kommer att gå bra framöver i framtiden och bara sitta på dem väldigt länge. Så det var en liten enkel förklaring, en liten enkel guide till hur man köper aktier på Avanza. Jag hoppas att du förstod vad jag har gjort och jag hoppas att det har lärt dig någonting. Och jag vill jättegärna veta vad du vill veta mer, vad du vill lära dig mer om när man köper aktier. Så ska jag göra en ny video om det ifall det är så att ni kommer med några bra idéer. Ifall du gillade videon, tryck gärna på tumme upp och tack så mycket för att du har tittat. Ha det så gött. Ciao!